tjuv. Han hade fixat pengar. Han visste vad han gjorde när han sköt mig med Glocken mängad. Trodde du att du var skoltjuven? Nej, nej. Du var coolare än skoltjuven, maybe. Skolgatan gick fram, skatan skrek högt. Jag blir skadad. Jag äter inte keso på vardagar. Jag äter bara mord på vardagar. Ja, du trodde jag åt blod på vardagar. Nej, nej, det var flod på marhagar. Soppa torsk, tankade med blod. Allt gick fan till helvete för vi hade inget mer. Växer upp från gatuplanen. Jättebra den. Det är precis som den ska vara den. Handen i Guds egna barnaskaren. Jag drar ut dina tänder för i helvete. Är det barnahagen eller för i helvete? Är du spraglig eller? Tror du jag var tagen eller? Jag vill vara ner på Gabriel Tingska. Han var ute. Inne.